I den här uppgiften så ska jag förenkla de här båda uttrycken. Och i A-uppgiften så tittar jag på täljaren först och så ser jag 4 här. Så jag kan faktorisera ut en 4. Eftersom det är en gemensam faktor i båda termerna. Sedan har jag ett x här och x kvadrat. Så jag kan faktorisera ut ett x här. Och gör jag det så blir det kvar ett x här och det blir kvar en 1. Sedan här så ser jag att jag har en 8 som jag kan faktorisera ut. Och göra det så får jag x i kvadrat minus 2x plus 1. Det här kan jag skriva om då 4x parentes x minus 1. Den här parentesen kan jag skriva om med hjälp av andra kvadreringsregeln. Så jag får 8 här parentes x minus 1. I kvadrat. X minus 1. Och så sen x minus 1. En av de här två parenteserna kan jag ta bort. Jag förenklar bort. Sådär. 4 dividerat med 4. Det går en gång. Och 8 dividerat med 4 går 2 gånger. Så kvar här då har jag 1 multiplicerat med x. Alltså ett x. Och här nämner jag 2 multiplicerat med den parentesen. Alltså 2 parentes x minus 1. Och där har jag faktoriseringen och förenklingen av det här uttrycket. I B-uppgiften så när jag ska förenkla det så tittar jag på gemensamma faktorer i täljaren. Som är en 2. Så det blir parentes och så blir det a. I kvadrat och här så blir det minus 9b kvadrat. Sådär. Här så kan jag skriva om det här med hjälp av andra kvadreringsregeln. Eftersom 9b kvadrat är detsamma som 3b inom parentes i kvadrat. Så den här faktoriseringen med hjälp av andra kvadreringsregeln ser ut på följande sätt. A minus 3b i kvadrat. Jag tittar på täljaren igen. Jag har 2. Sedan kan jag ha a kvadrat minus. Och här är det 3b inom parentes i kvadrat. Så den kan jag skriva om med hjälp av konjugatregeln på följande sätt. Jag får a plus 3b. A minus 3b. Sedan här nere har jag a minus 3b inom parentes i kvadrat. Så den här parentesen mot en av de båda parenteserna i nämnaren går att förenkla bort. Så kvar får jag 2 parentes a plus 3b inom parentes dividerat med a minus 3b. Så där har jag förenklingen av B-uppgiften.